Ja, då är första dagen på Vivinum över och vi ska strax ta en liten titt på bilder ifrån Vivinum. Och förlåt mamma, men jag kunde inte låta bli att tatuera in Riesling på armen. Länge leve Riesling. Ikväll är det dags för The Big Austrian Wine Party, men först har vi en liten snabbflukt på dagen. Ja, själva Vivinum äger ju rum på palatset i Wien och är en fantastisk byggnad som presidenten även har sin tillhåll i. Och mässan är långt ifrån svenska mässor. Här finns det vin hur mycket som helst, vilket det ska göra på en vinmässa. Och här ser vi bilder just nu ifrån själva matsalen, mattältet där man kan gå och beställa mat, och Schlumberger finns ju självklart på plats överallt. Och till skillnad från Systembolaget så finns det ju frukt här också. Det finns massor av frukt. Så att det är bra. Och sparris i massor. Jag åt själv en sparristallrik med lite riven pepparrot över, och sen var det skinka ovanpå också. Fantastiskt, mycket gott. Här står de och tar emot beställningar, och som VIP-gäst så betalar man ingenting heller, utan det är bara att beställa vad man vill ha. Och här har vi ju en cigarettflicka också, så att det får väl kontra lite att Systembolaget inte har frukt. De har inga cigarettflickor. Här är ingången, VIP-ingången till matstället. Här kan man spisa hur mycket man vill. Mässan är ju annars storartad och det är besökare från hela världen. Uppdelat i olika rum så finner man olika vinregioner. Just här har vi Kremstall. Och galna jänkare finns det också, som ger dig Riesling-tatueringar som ni såg i början. Och det är ju fake däremot. Här har vi en intressant vinmakare som heter Sighetti, som bara gör mousserande viner och ligger faktiskt i Golds. Vi får se, kanske Sighetti kommer på handlavin.se. Där har vi en gammal god vän också, Gesellman und Hans, som har massa nya viner i sin serie som vi kommer komma med framöver. Bland annat en Traminer. Oma Tom hade en riktigt bra rosé och Kopfensteiner. Kopfensteiner ifrån, som har sina bästa vingårdar i Eisenbergregionen, numera DOC-klassificerad, var självklart på plats. Och mycket bra viner ifrån Kopfensteiner. Här har vi grannen, Krutzler, som är känd för sin Perwolf bland annat, och känd också att Krutzler finns på handlavin.se. Vi missade ju förra året Perwolf eftersom den säljer slut så fort utomlands, men i år ska vi se till att vi får in lite ny Perwolf i sortimentet också. Just här är jag inne i Steiermark-rummet. Och här har jag provat Sauvignon Blanc, Chardonnay-viner och även ganska mycket Gewurztraminer-viner. Trevligt, och vi kommer inom kort med något nytt från Steiermark-området på handlavin.se. Trappa ner, det börjar bli hemgång för mig efter en hel dag på Vivinum. Man har provat mycket viner, och här är ju en fin kontrast. Exportviner från hela världen, USA, Europa, överallt. Och så kommer vi till Sverige. Då hittar man en box. Det är folkhälsa, säger jag. Norge, Sverige, Finland. Så att alla länder som har monopol flödar boxvinerna. Så att skål för folkhälsan. Och tack för den här dagen på Vivinum på Hofburg. Och på vägen hem från Hofburg till tunnelbanan så träffar man ju mycket roliga och spännande saker. Och här var en kille som fascinerade mig. Tack så mycket för mig och hej!